Hej och välkommen till den här videon. I denna videon tänkte jag att jag skulle visa en kvällsrutin. Nu har jag en tid när jag slutar jobbet och då kan skapa en kvällsrutin. Det blir ganska lika varje dag. Då jag slutar samma tid varje dag och kan bygga upp min rutin helt enkelt. Just nu är klockan 17.00 och jag har kommit hem. Jag har fortfarande på mina jobbkläder och så. Nu tänkte jag att jag idag skulle göra lite annorlunda. Min kvällsrutin kommer bli annorlunda idag från alla andra kvällar. Jag tänkte att jag skulle börja med att gå på en lång promenad. Jag ska gå 5 km är mitt mål. Eller jag måste gå det. Gör jag inte det så kommer jag fixa så att jag gör det. Så nu ska jag gå på en 5 km lång promenad. Kan säkert bli längre. Så vi tar och börjar med det. Men först ska jag såklart byta kläder. Så att jag inte har på mina arbetskläder. När jag är ute och går. Men sen ska jag direkt komma iväg på denna kvällspromenaden. Detta fick bli min outfit nu. Så jag har mina Lululemon shorts. Och sen den här otroligt gamla toppen. Som jag fick från min syrra. Som jag har två likadana olika färger. Och sen under har jag min bikini så att jag sen direkt när jag kommit hem kan gå och bada. Det är supervarmt ute så jag kommer definitivt behöva det. Så jag är redo för det också. Klockan 6:15 och som ni kan se så har jag kommit hem och jag skulle bara gå in för att hämta kameran och dricka lite vatten. Och då när jag var inne så tog jag mina kläder, men nu ska jag gå ner till bryggan och bada. Jag är supervarm så det ska bli så skönt och svalka av mig direkt. Klockan 7 och jag har badat och duschat. Jag brukar alltid ta en snabb dusch efter jag har badat i och med att det är saltvatten och annat äckel i Östersjön. Så jag brukar vilja fräscha av mig sen efter. Nu tänkte jag att jag skulle beställa mat. Jag har inte ätit som sagt sen jag åt på jobbet så att jag behöver mat. Jag är superhungrig. Jag tänkte att jag skulle beställa Max och köra och hämta det. Super duper gott, alltså Max är ju så himla gott så att jag ska beställa det. Jag klämde min finne här och så fort jag rör mitt ansikte, klämmer finnar, plockar mina ögonbryn, petar någon annanstans liksom mer, så blir jag liksom rörd på det stället. Så därför är jag rörd, ignorera det, jättefult, men jag är tvungen att klämma den. I alla fall, jag ska beställa Max nu och köra och hämta det. Now she's feeling so low since she went so low, hole in the middle of my heart like a polo. Mm.
nu har jag precis kommit till mormor. Jag bestämde att jag ska äta här. Hon skickade sms till mig när jag precis hade hämtat upp maten. Och då bara, men jag kan ju äta det där när jag ändå inte har någon att äta med det hemma. Nu är klockan 8:30 och jag ska nu köra från mormor. Jag har redan kommit en liten bit i vägen. Men jag ska köra hem nu. Sen ska jag fixa lite tråkiga grejer hemma. Men jag ska i alla fall, eller jag är på väg hem nu. Har ni kabbat nu också, såklart. Nu är klockan 9 och jag har precis kommit hem. När jag sen direkt hade kört iväg så dog kameran. Och jag hade samtidigt inget batteri, nej, inget utrymme på kameran, vilket jag inte trodde var ett fall. Jag tog ju studenten nu och jag har inte skickat ut tackkorten. Det är ju lite pinsamt om man säger så. Men nu så här 2 månader senare så börjar jag i alla fall. Så vi har skrivit ut kort. Jag ska bara vika dem och sen ska jag skriva skriva kuverten. Så att de kommer till rätt person. Skriva namn, adress, ort, postnummer, you name it. Så att det ska jag göra nu. Det var det tråkiga jag ska göra. Men samtidigt som jag fixar det så ska jag lyssna slash kolla på en YouTube-video om true crime. Klockan 9:55 och jag tänkte att jag skulle fixa min ansiktsrutin som jag har på kvällen. Jag har 2 olika ansiktsrutiner, en som jag använder på kvällen och en på morgonen. Min ansiktsrutin på morgonen går supersnabbt, den involverar 2 produkter så den går supersnabbt. Men min ansiktsrutin på kvällen ser väldigt annorlunda ut, jag använder väldigt många fler produkter och en helt annan rutin. Så, jag tänkte att jag skulle visa er den nu för den är otroligt uppdaterad. Sen jag visade den senast för typ 2-3 år sedan så det är säkert inte ens kvar. Det jag ska börja med är att ta ut mina linser. Jag har månadslinser så jag behöver lägga i dem i en sån här linsburk. Nu när jag har tagit ut mina linser så börjar jag med själva hudvårdsrutinen. Jag tvättar mitt ansikte med 2 olika rutiner. Det är något nytt som jag började med i våras. Så jag börjar först med att tvätta mitt ansikte med denna ansiktsrengöringen från Comfort Zone. Och efter det så sköljer jag ju bara av det och torkar det med en handduk. Eller torkar mitt ansikte med en handduk. I och med att jag rengör mitt ansikte med 2 rengöringar så brukar jag inte torka mitt ansikte helt och hållet. Första gången då jag ska ju lägga på mer så jag tycker bara det känns jätteonödigt att torka hela ansiktet. Så jag torkar det så det liksom inte rinner eller någonting. Så låter jag det vara lite fuktigt. Sen så tar jag denna produkten från Comfort Zone än en gång och denna arbetar jag med i. Den är vit från början men den ska bli oljig. Du ska liksom arbeta med den tills den blir oljig. Och då är du färdig med den i den delen av ansiktet. Så att denna arbetar jag med och ja, använder längre. Jag vet inte vad jag skulle säga mer. Efter att jag har tvättat mitt ansikte så brukar jag alltid innan ta på toner. Men jag har tagit en paus med det. Jag har testat att se hur mitt ansikte reagerar att inte använda det. Så jag hoppar över toner och lägger direkt efter jag har tvättat mitt ansikte på min kräm. Detta är min endast morgonkräm på vinterhalvåret. Då använder jag 2 andra olika på kvällen. Men under sommar jag inte behöver ha så tjock kräm så använder jag denna både morgon och kväll. Så
så lägger jag. Jag brukar lägga mer kräm på kvällen än vad jag gör på morgonen. Så liksom, det får betas in och sånt jag behöver. Jag är otroligt torr i min hud, så det behövs mycket. Så, dutt ut och smörjer ute, eller fördelar ute på vad man säger. Nu när jag har fått ut min ansiktskräm så lägger jag en produkt under ögonen. Jag tycker inte alls att det gör någon skillnad, eller jag vet inte ens vad det är den ska göra, men jag lägger på den då, för nu ska jag göra någonting bra, så att, ja, ibland glömmer jag det, men de flesta kvällarna använder jag den. Jag lägger in den i min ansiktsrutin, för jag tycker att den är det. Så lägger jag denna produkten bara under ögat. Påsarna under ögonen, eller vad man ska säga. Så det. Den sista hudvårdsprodukten jag använder på kvällen är detta fransserumet från X-Lash. Jag vet inte riktigt om den hjälper. Jag vet inte om jag skulle rekommendera den. Jag har använt den väldigt länge, men jag har kanske inte sett jättemycket resultat. Men alltså, den gör väl det till slut, så att jag lägger på den varje kväll. Inte på morgonen, utan på kvällen. Och där har vi min hudvårdsrutin. Nu ska jag ta och borsta tänderna. I vanliga fall så brukar jag alltid borsta tänderna innan min ansiktsrutin, så att jag med tandkrämen, om den rinner ner på hakan, slipper ta bort kräm, för den försvinner ju om jag lägger vatten på det. Men nu glömde jag det, så att nu blir det att jag borstar tänderna efter. Jag har min eltandborste här. Nu tänkte jag att jag ska bara ställa undan lite grejer som jag har på lite fel ställen. Det ligger grejer lite överallt. Så jag ställer lite snabbt i några grejer som behöver plockas undan. Och sen efter det så ska jag skriva några kuvert till, för tackkorten. Vi har inte tillräckligt, så att jag ska skriva de vi har. Och sen så får jag vara färdig i och med att vi inte har fler. Nu är klockan 9:30 och nu blinkar även detta batteriet rött. Två batterier på den här korta stunden. I och med att detta batteriet blinkar rött och mitt andra inte har laddat klart än, så vill inte jag använda det. Men jag ska också ändå bara lägga mig här i sängen nu och försöka sova. Alltså klockan är bara 9:30, men jag känner ändå för att jag ska ju kolla på någonting och sånt, men det är ju inte jätteroligt att se. Jag kanske kan klippa in, lägga in något klipp från det. Så jag hoppas i alla fall att ni tyckte om den. Om ni gjorde det får du inte glömma att klicka på tummen upp och prenumerera. Det skulle göra mig jätteglad. Och klicka på klockan så att du nu får en notis nästa gång jag släpper en ny video. Så skulle det vara jättekul om du lägger en kommentar också, så kan jag få läsa den och gilla kommentaren och svara på den. Så hoppas jag verkligen att du kommer att kolla på min nästa video.